Jag har här en figur. Den här figuren som visar grafen till y är lika med x i kvadrat minus 2x plus 2. Det är den här gröna kurvan och x är lika med 3 som är den här blå linjen. Bestäm med hjälp av figuren antalet rötter till ekvationen. X i kvadrat minus 2 X plus 2, Det är den här gröna här som är min vänstersida. Lika med 3 Och det är ju den här blå. Och lösningarna, det är där kurvan och linjen skär varandra. Och det sker ju där och där. Så antalet rötter då. Jag ska ju inte besvara vilka rötterna är. Men antalet rötter, det är antalet skärningspunkter. Så svar. Det finns två rötter till ekvationen